Det känns ganska tomt och kallt och ensamt när de stänger dörren till min cell. Då tänker jag på dig, min lilla älskling, och på om du saknar mig ikväll. Är du min älskling igen? Får jag komma hem igen? Har du hållit löftet? Är du min? Finns mina prylar kvar efter alla dessa dagar? Eller har någon annan flyttat in? Det har varit en rutten tid på kåken, fast vakterna har varit ganska bra. Men det ska bli skönt att bli fri nu. Jag muckar klockan 18 nu idag. Är du min älskling? Får jag komma hem igen? Har du hållit löftet? Är du min? Finns mina prylar kvar efter alla dessa dagar? Eller har någon annan flyttat in? Nu har jag haft gott om tid att tänka på allt dumt som jag har hittat på. Men nu ska jag ändra mig, jag lovar. Kommer du att ta emot mig då? Är du min älskling? Får jag komma hem igen? Har du hållit löftet? Är du min? Finns mina prylar kvar efter alla dessa dagar? Eller har någon annan flyttat in? Är du min älskling? Får jag komma hem igen? Har du hållit löftet? Är du min? Finns mina prylar kvar efter alla dessa dagar?